Min gode vän och arbetskamrat Olle Norby arbetade under många år på Ericssons dataenhet. Han var en god vän även på fritiden. Här ser vi honom tillsammans med oss arbetskamrater hos en god vän Rolf Wildmo i hans stuga. Och nu är vi ute i min stuga här i Björknäs och har det lite trevligt. Vi arbetskamrater. Vill man besöka Olle Norby i hans hemtrakter i Hälsingland så följer man med fördel dessa milstenar. FAUC här är uttryckt far aldrig utan konjak i folkmun. Här ser vi den vackra södra Dellensjön. Olle hälsar oss välkommen här till Dellenbygd framför Delsbo kyrka. Klockstapeln står alldeles intill. Nu har vi kommit till Näsviken och Olle Norbys föräldrahem som han sköter. Ett par pyramidalmar hälsar oss välkomna här. Tillsammans med två lindar. Och längre bort efter landsvägen skymtar en ek. Vacker grönska. Från andra hållet ser vi här vackra blommor och huvudbyggnaden som hör till fastigheten här i Näsviken. Till huset hör också ett dubbelgarage som skymtar här till vänster. Olle har också en knuttimrad stuga här vid Hansesjön cirka en mil från Näsviken. Hansesjön skymtar här nere mellan lövskogens träd. Vi står nu vid Tampkanal. Den byggdes av baron Per A. Tamp. Den invigdes 16 juli 1860. Samma dag som invigningen av världens nordligaste järnväg mellan Hudiksvall och Forsa. Ombudstrafik pågick mellan Moviken och Näsviken via den här, eller nej, Moviken och Forsa kyrka via den här kanalen. Flottningen på Dellarna upphörde 1965. Ja, det är Europas nordligaste, kanske världens nordligaste, inte kanalsystem utan slussar. Det är nämligen två slussar, det står nu den nordligaste slussen. Sen har vi en ombåt som heter Fortuna som nu är världens äldsta ombåt. Från 1856 som gick här. Och järnvägen Forsa-Näsviken blev klar 1874. Här ser vi nu gamla disponentbostaden där disponenten för Forsa bruk huserade fram till nedläggningen 1982. Vackert belägen ovanför Tamps kanal. Nu ser vi järnvägsbron från 1874 som är byggd hopnitad utan svetsade fogar.